Efter 9 år i Sverige har bara hälften av alla nyanlända någon form av sysselsättning. Men det vill Alliansen lösa med en ny anställningsmodell, så kallade inträdesjobb. Det är inte rimligt att en person som kanske inte behärskar språket fullt ut eller har tillräckligt med utbildning ska ha samma höga lön som andra. Förslaget innebär att nyanlända och unga utan gymnasiekompetens ska kunna få enkla jobb med 70% av ingångslönen och slopad arbetsgivaravgift i 3 år. Resterande 30% av arbetstiden ska de plugga eller praktisera på jobbet. Syftet med detta är förstås att ge fler möjlighet att gå från bidrag till arbete, från utanförskap till arbete. Förslaget liknar Moderaternas idé från i fjol om första jobbetanställning, men nu är alla 4 partier överens om samma modell. Och enighet är viktigt för Alliansen just nu. Ja, men för att genomföra detta som alliansregering så måste vi ha en modell och inte 4. Så att vi har ju arbetat det senaste året med att hitta en modell som vi 4 kraftfullt kan gå fram med. Och jag tycker att det är en väldigt bra modell. Men regeringen ogillar idén att lagstifta fram den nya anställningsformen och menar att förslaget i praktiken innebär sänkta löner. Det som är märkligt i det här, det är ju nyheten idag, det är att Moderaterna backar. De sa ju för ett år sedan att en moderatledd regering kommer inte att lagstifta om sänkta löner i Sverige. Och nu backar Anna Kinberg Batra också från den här principen. Så nu får vi se vad den borgerliga regeringen gör. Men nu har man öppnat för sänkta löner på svensk arbetsmarknad. De kommer ju säkert hitta något sätt att vara arga på Moderaterna. Det gör de väl varje morgon. Men det jag är arg på, det är ju att det är så många som är helt utanför arbetsmarknaden. Som inte får en chans att få det här första jobbet. Som inte får en chans att försörja sig själva utan fastnar i utanförskap.